Har någon någonsin bett dig swisha över pengar akut? Då kan det vara så att det är någon som har hackat eller klonat din polares konto. Och är det så att folk vill ha hjälp med pengar och säger att de sitter i skiten, då är det väldigt viktigt att vara extra försiktig. Eller om det är någon du följer på internet som har en livesändning som de vill att du ska ringa in till, så gäller det också att vara försiktig. För sådana samtal kan kosta väldigt mycket pengar och ofta så kommer man inte ens fram.